Ja, hejsan. Dörren krånglar på hissen, men jag lyckades komma till en annan våning så jag är fri nu. Du är fri nu, okej, vad bra. Då har jag koll på läget. Yes, men skicka en tekniker hit imorgon så för att se över dörren på BV. Ja, men då gör jag det istället. Tack så mycket. Tack så mycket. Hej.